allihopa och välkomna! Victoria Freding heter jag och jag jobbar på Flydressing. Jag fick frågan av Simon för några dagar sedan om jag ville vara med och binda flugor på hans kanal. Och det kunde inte jag tacka nej till. Och jag ska ha det keep it stupid simple kanske idag. Och göra en flickslända som jag alltid har i min ask. Den är sån här, den måste vara med bara, så är det. Så häng med så ska jag visa er hur man gör den här. Till den här flugan så har vi en så kallad nymfkrok, en nymfkrok. Och det här är storlek 10 jag har. Det går jättebra med mindre också självklart. Men vi kör med 10. Så jag börjar med som alla andra flugor. Att vi gör en fin liten trådbädd. Tunn och fin. Sådär. Man kan ju välja lite hur man vill ha sin flickslända. Men jag gillar att den är lite för tyngd och sjunker. Men jag vill inte använda skalle. Så då tar jag lite så kallad blyfri bindtråd, höll jag på att säga. Blytråd. Så ska jag förtynga ner det här. Ta en liten bit. Så. Och så sätter vi det nästan ända fram vid krokögat. Inte riktigt. Allt för att förtynga ner det här. Det är lite trixigt i början att få det sitta. Men sen så är det bara att rulla på. Kör några varv så här ungefär. Pressar ihop det lite. Så ska vi. Bästa med sån här blytråd är att du behöver inte klippa. Du bara drar tag i den och du sliter av det som en hund med ett ben ungefär. Så. Nu ska vi ta. Jag har inte använt någon lim eller lack på det här. Men jag brukar göra så att jag går tillbaka med tråden. Och så gör jag som en liten klack både före och efter. För att förhindra att blytråden smiter iväg när jag börjar kasta den här. Så nu har vi stoppat den där. Ska vi även göra en liten klack här. Och så täcker vi in den med lite fin bindtråd här så den inte syns. Den här förtyngningen gör nu att nymfen sjunker väldigt fint och sakta. En flickslända ska ha en liten svans. Så då tar vi vanlig edlig Marabou i oliv använder jag. Då kan vi ta en liten tusch. Sådär. Så ska vi först fästa dem med 2 rätt så mjuka varv. För jag brukar gilla att ha en rätt kort svans. Så vi buntar ihop det och drar. Där någonting. Nu tajtar jag till tråden. Så binder jag fram några varv. Oj, utan att få med för mycket böss. Sådär. Oj, så ska vi ta och klippa av det här. Kan vi snygga till lite också. Nu ska jag försöka få till en hyfsat jämn trådbädd här. För jag ska nämligen använda något som heter vinylribbing som har blivit lite ny kärlek till mig. Jag tycker det är jättekul att använda det. Och det blir väldigt snyggt på flicksländer. Så jag har lite vinylribb här i storlek midge, färgen oliv. Och det ska vi använda för att göra kroppen, för det tycker jag blir väldigt läckert. Vinylribben har ju 2 egenskaper kan man säga. Ena sidan är rund och den andra sidan är platt. Så man kan ju leka lite grann med hur utformningen kommer bli. Men jag gillar ju att ha den runda sidan uppåt så att säga. Får man lite naturlig segmentering. Jag binder fast det här. Så. Kommer mitt favoritögonblick. Jag tycker det här är så roligt. Täta varv. Dock inte överlappande. Där någonstans ska vi stanna tycker jag. Så. Vi ser till så den sitter. Oj, hoppsan.
Så där någonting. Nu ska vi ha en liten ryggsköld på flicksländan. Och då använder jag en vanlig Turkey Biot. Frågan är hur många fibrer. Här kan jag irritera noggranna folk och säga att ni ska gå lite på känsla. Men vad ska det vara? 5 fibrer kanske, något sånt. Oj. Så sätter vi då så att själva den konkava sidan blir neråt nu, för det ska bli en fin liten ryggsköld här. Så jag får detta att sitta på plats medan du binder den. Så. Och nu då viker vi upp här lite för att dölja trådvarvet. Och binder där. Så, kan den vara där. Nu ska vi ha lite hönshackel, lite mjukt och fint. Och du skulle i princip kunna använda vilket hönshackel som helst. Bara du hittar en bra nyans och färg. Jag ska självklart ha lite olivfärgat här så vi får det hyfsat naturtroget. Den här kan bli kanske det längsta lagret, men nej, vi tar en annan. Den här tror jag blir rätt bra. Vi skalar bort lite överflödigt sånt här ludd. Så här. Och så brukar jag binda in den med vad heter det? Själva botten upp. Så här. Nu gör det ingenting om det blir lite spretigt, för det kommer ändå, vi trycker det på platsen. Och här behövs det inte så många varv, kanske 2, 3. Beror på lite mycket space du har kvar. Släpper vi den. Och nu tar jag bara de här fibrerna och så stryker jag dem bakåt. Börjar linda över med lite tråd här. Jag ser faktiskt att vi har lite plats kvar, så vi lindar på en till. Lite bonus. Vi vill inte ha en fluga med elefantsnabel som jag säger. Så vi tar till den lite till. Så. Se. Oopsidups. Där har vi det bra. Nu är det. Jag är väldigt noga med att jag håller fibrerna bakåt medan jag gör det här, för det är lätt annars att många fibrer vill vara med och hjälpa till lite. Där släpper jag. Vi städar upp här lite. Ju mer du kan städa upp desto bättre. Här kan man göra lite olika. Antingen så bara viker man över skölden och så är det klart. Men jag gillar faktiskt att klippa bort lite fibrer här så att det inte blir så buskigt. Så. Nu tar vi den här lilla turkey bitesen som vi sparade innan och viker över så det blir som en sköld. Vi ska få se. Sådär. Nu återigen nyper vi fast detta, lindar och det är dags att klippa av. Så, flugan är klar. Vi gör en avslutande knut och sen så är vi färdiga. Man kan använda lite lack på om man vill, men idag gör vi inte det. Sådär. Och här har vi en flickslända som jag alltid har i min ask. Och jag tycker den är väldigt rolig att binda och den sjunker väldigt, väldigt fint i vattnet.
Så testa den här. Jag tror ni definitivt får fisk på den.